God afton gott folk och gott och varmt välkomna till en ny annorlunda video på min kanal. Jag står här med en utomordentligt cool setup som jag kallar Tommy, den sjukaste setupen i världen. Egentligen är det inte så sjukt. Det jag har gjort är att sätta på en GoPro på ett litet stativ som sedan också är ansluten till en mikrofon som sitter där. Allt det här har jag satt på en plastmatta eller en plastbit är det. Och sen har jag tagit lite spännen och skit så att den kan sitta fast. Och anledningen till det är att ni ska kunna se mitt ansiktsuttryck oavsett hur jag rör mig. Hänger ni med? Och anledningen till att jag gör allt det här är för att jag ska spela ett spel i augmented reality, kanske det heter. AR i alla fall. AR. Ni vet det som finns i Pokémon. När man fångar Pokémon så står Pokémonen där i verkliga världen. Det är AR. Så, vi rullar mitt intro så ska ni få se hur det ser ut alldeles strax. Så, vi är nu på bana nummer ett. Och här står jag i mitt rum. Mitt vardagsrum här. Och vi ska sätta upp det första slottet. Det första slottet sätter vi då ut ungefär precis exakt bredvid Yumi där. Där framför henne. Är det ett fint slott? Det kollar åt fel håll. Här, där, oj, där är den. Exakt där. Ja, visst är det fint. Så, det vi ska göra nu, det är att först kan vi komma närmare det här och kolla. Jag tror att man måste sätta får här. Åh, kolla, oj, så sätta får. Hej lilla fåret, där har vi George. Där har vi Lisbeth, Arne, Rutgerd och lilla Lisa. De ska inte vi döda, hörni. Vi ska absolut inte döda dem. Utan vi ska försöka skjuta sönder det där slottet. Det där tornet, den där flaggan. Så, vi har med hjälp av 3 ägg. Eller jag vet inte om det är ägg. Men någonting är det. Så ska vi försöka sikta på den nu. 1, 2, 3. Nej! Jag sköt George! Förlåt George! Åh, hoppas ingen såg det där. Yumi, du såg inte det där, va? Nej. Nej, bra. George, är det okej? Okej, han blev av med sin ull. Det är lugnt. Okej, vi provar igen nu. 1, 2, 3! Yes! Klarar vi det här? Åh nej, vi har bara 1 skott kvar. Vi går lite närmare. Åh nej, jag råkar skjuta på en annan får också, tror jag. Det lät nästan så. Vi provar att sänka den där. Yes, vi klarar den! Första banan avklarad! Så då hoppar vi in på banan nummer 2. Level 2, okej, alright. Då ska vi sätta ut ett nytt litet... Wow, det här tornet, eller slottet var mycket större. Visst var det stort, Yumi? Jätte! Det kollar ju verkligen rätt också. Och då ser du inte den här? Yumi ser alltså inte den. Man ser det emellan här nu. Coolt, coolt, ballt. Så, vi ska försöka skjuta ner de här flaggorna på något vis. Vi ska se. Oh! Boomily boom boom! Who's the king? Vi fick ner hela slottet på 1 skott! Jäklar, så var nice! Då hoppar vi direkt mot banan nummer 3. Och det verkar vara ett jättestort slott. Så det förra var, eller det förra var inget slott egentligen. Men det här verkar bara... Nej, vet ni vad det är? Vet ni vad det här är? Det är ett litet landskap med massa flaggor på. Och vi har 4 skott och slänga dit. Här är en massa får också. Vi försöker pricka dem så gott det går. Eller ska man börja uppe? Ska man kanske börja med att skjuta den? Om vi går härifrån. Härifrån. Nu får du akta dig, Yumi. Vänta, ska skjuta ett ägg på Yumi. Och 1, 2, 3! Ah! 1 till! Pow! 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 Oj, jag missade det där! Kom hit, jag ska skjuta dig. Nej, jag förlorade. Okej, vi kör en replay. Nu satt ut igen. Du hindrar mig. Okej. Om vi kan skjuta härifrån. Vänta, så vill inte jag kliva där på. Om vi kan skjuta härifrån. Och så pepprar vi. Ja, exakt så där vill jag. Ja, det där funkar ju. Oj, vi klarar allting, tror jag. Akta, Yumi, du kommer sprängas. Oh shit, det var nära. Fåret har varit lite bränt här också. Du får stå ut med det när det är jag som skjuter, alltså. Så är det bara. Vi har en flagga kvar. All right. Skjut med den då. Boop. Nej, jag missade. 2 skott kvar bara. Boop. Nej, varför kan jag inte träffa den? Det är väl den jag ska träffa, eller? Ska vi
lite högre. Nej, jag failade den! Men vad gjorde jag för fel? Nu har jag sett ut den igen här. Bonk. Och vi ska träffa alla flaggor. Så, jag förstår. Det ska bli en kedjereaktion. Men den här uppe sprängdes inte. Det som krävs är... Exakt. Det som krävs är att man träffar de här tunnorna. För det är de som ska sönder. Nej, de får rätt. De flög han. Åh, jävlar. Snyggt. Det var en kvar. Och den slänger vi ut exakt där. Wow, fålet! Woo! Jag visste inte att du kunde göra en backflip, Greger. Greger, det är jävligt coolt att du kan göra backflips, tycker jag. Här har vi en flygande ö, verkar det som. Wow, vi sätter den lite här ute nu. Bam. Lite snett till vänster om Yumi. Nu måste du vara beredd här, Yumi. För ifall det sprängs så måste du springa. Vad tror du? Vart ska vi sikta någonstans? Oj, flaggorna du ska sikta på. Ja, den. Ska vi sikta på den här tunnan där? Ja, det tycker jag. Ja, då gör det vi det. Smart. Jag testar sikta på den nu. Okej, och där. Det sprängs det. Wow. Jag tror vi klarar det faktiskt. Jag tror vi grejer det. Alltså, jag är fast en champion på det här. High five. Jag är riktigt grym på det här, måste jag säga. Eller vänta nu. Jag är färdig. Ja, det är jag. Continue. Bana nummer 5 kommer nu här. Och vi smäller ut den här då. Och då har vi alltså... Vi har två små får där. Mm-hmm. Intressant. Den där behöver ju inte vi smälla. Den här rackaren behöver ju verkligen inte smälla. Eller? För att fåren behöver inte dö. Det är ju bara de här flaggorna. De här flaggorna som ska neutraliseras, så att säga. Så den där skulle du kunna skjuta på. Börja med den. Boop! Snyggt. Wow, fan, så kan vara det smal där. Vad har vi mer kvar? Jo, den där har vi. Men vi har ju 5 skott för bövelen. Vi skjuter den då. Nej, vi skulle sikta längre ner. Det var inte så smart av mig. För vi vill att hela tornet ska vicka. Så ja. Och så tar vi lika på den här ni. Hej. Och... Nej, vänta här nu. Hur kan du flyga i luften? Vad är det för fusk? Vi provar ett skott till då. Boop. Nice! Vi klarar den också. Continue. Undra, build mode unlocked. Vad är det för någonting? To build mode. Intressant. Jag låste upp någon sorts build mode här. Okej, vi trycker där då. Jag kan bygga. Nej, fan vad nice. Jag kan bygga mitt egen slott. Kanske. Tower, okej. Use the cursor to aim and place, okej. Mm-hmm. Om jag vill sätta den ungefär precis där. Oj, den är lite... Okej, eraser off. Vad gör jag? Save your creation. Vi kan spara också. Då kanske ni kan spela det i samma spel som jag gör. Men jag vill ha en vägg här nu. Boom. Och så vänder vi. Kan man ändra? Måste man vinkla den här för att... Ja, där. Okej, det här var lite svårt. Men det här skulle säkert kunna vara skitcoolt om jag la ner lite tid på det. Så kan jag bygga egna banor. Så kan ni få spela det också om ni vill. Ja, det där skulle inte så jävla bra ut. Men det var coolt. Riktigt coolt. Vi går tillbaks och så spelar vi några banor till. Eller någon bana. Save and quit tar vi. Save and quit. Level 6. Jag tycker att vi är ganska snabba ändå på det här. Okej, vi ställer den en bit från Yumi nu så att hon blir arg på oss. Hon ser riktigt sur ut där borta. Okej, jag ser vad vi ska göra här. Nu finns risken att den här stora bollen, eller det här stora klotet, kommer förstöra Yumis tavla där borta. För den kan rulla ner här nämligen. Och det är inte säkert att den stannar där, utan den kommer rulla på tavlan hela vägen. Så vi ska se här. Jag antar att jag ska skjuta sönder den här först. Okej, det skulle vi inte göra. Ska vi kanske skjuta härifrån? Så kanske här. Vi skjuter härifrån. Och jag är ledsen nu ifall det skulle gå sönder. Vi provar och... Baff! Ja, den rullar ner! Vilken tur jag hade, den stannade där borta. En riktig tur. Du missade, den träffade mitt i pannan. En till, där. Nej, du missade igen. Vänta, om du gapar. Så ska jag försöka träffa munnen. Nej, det gick alldeles bra. En till. Nej, du missade också. Jag var nära. Men hörni, nu tycker jag att vi gör så här. Vi har fler banor att spela igenom. Yumi, hon verkar tycka om den här spelplanen. Hon verkar gilla den. Förlåt att jag nästan förstörde din tavla här. Förstör väl hela huset.
Ja, jo, det är det jag gör egentligen. Men lämna en tumme upp om ni vill att du fortsätter med såna här spel i framtiden. Så får du ha det så... Vad fan? Vad? Hur kunde jag klara av den där? Jag fick högsta. Jag sköt ju inte ens något. Ta hand om er och... Tjingelichong!